Helsingborgs senaste allsvenska hemmaseger mot Malmö skedde för 7 år sedan. Det senaste hemmamålet mot Malmö kom för 4 år sedan. Den senaste tränaren gjorde hemmadebut ikväll. Det behövdes en Baxter-effekt, men vi fick se Sveriges hetaste forwardspar, Johansson och Junior, rivstarta. Brasilianaren visade tändning och fick varning, men halvvägs in i halvleken gav det resultat. Junior aggressiv. Bollen till slut ut till Marcus Pode. Vars skott styrdes av en finländare med näsa för mål. En liten del av ett fullsatt Olympia jublade över Jonathan Johanssons 8:e mål på 9 allsvenska matcher. Malmö tog nu över totalt. Junior passade. Gary Littmanen borde ha gjort mål. Hemmalaget desorienterat, utspelat. Efter de gjorde mål vi blev lite gripen av lite lätt panik. Och nu har vi börjat hitta lite form igen, men vi blir av med bollen alldeles för lätt. 7 minuter in i andra halvlek kom Baxter-effekten, eller vi ska kanske säga Shelton-effekten. Luton Shelton ryckte enkelt förbi Olof Persson och rullade in kvitteringen. Olympia kokade. Och Helsingborg vågade. Bortalaget stack visserligen emellan med en jättechans för Junior. Men Helsingborg hade fått vittring. Och Malmöbacken Olof Persson drömmer nog mardrömmar om den jamaikanske landslagsmannen Luton Shelton, som gjorde sitt andra mål efter 65 minuter. Helsingborg hade vänt utan den avstängde Henrik Larsson. Luton Shelton igen till den nyinkomne Gustav Andersson, som fick revansch när han sen satte 3-1 på övertid. I andra halvlek, man visar att Helsingborg är beredd att kämpa också nu.